Tjena. Idag så vaknade jag till snömodd i ett tält. Och Martin ringde mig och sa, du, ska vi köra idag eller ska vi... Och jag sa, aj fasen, vi måste köra. Och det sa Martin med en gång, ja, det ska vi göra. Så vi åkte och träffade Luleåkamraterna på Porschen. Och så drog vi 23 km i ganska makligt tempo. Så vi, ja, 2.07 kom vi in på någonting. Men det var riktigt skönt och det var kallt så in i helvete. Mina händer är som, ja, jag vet inte, som klor, känns det som. Och nu håller jag på att tappa upp ett bad. Stor applåd till alla som är ute och kör idag i det här vädret. Och hoppas alla ni som om ni har sprungit Kungsholmen runt, jag tror det var idag. Hoppas det gick bra. Vi fick också ihop vår kilometer här uppe. Kör hårt allihopa. Njut av helgen. Så hörs vi.